Hejsan och välkomna till chokladprovning med Anders avsnitt 525. 525. Idag tänkte jag vi tar en svensk choklad. Vi tar svensk kakao, svenska kakaobolaget. Deras havssalt, mörk choklad med havssalt, 74%. Trinitariebröder. Vi tar helt enkelt och provar det. Eftersom det är det vi gör här. Chokladprovning med Anders, så provar vi choklad. Värre än så är det. Den här förpackningen. Tittar vi på den ser ni väldigt glänsande och fin. Det är nästan reflekterat. Det är nästan diamantmönster på den här så. Mörkt, mörkt, mörkt brun med en liten röd nyans. Så. Det här är ju från böna till kaka. Det är Fairtrade och det är allt så där som det ska vara när det är korrekt. Vi ser vad stod i innehållsförteckningen här då. Det är kakaobönor, socker, havssalt. Det är allt. Så, vi tar och luktar på den här. En blandning av lite citrusdoft och sura röda bär. Det här skulle kunna vara tranbär och lingon och röda vinbär. Mosade tillsammans. Med lite lime och citron. Och sen är det någon krydda också. Jag skulle säga, lite muskot skulle jag säga. Jag känner ingen saltdoft. Men och det syns ingen salt heller. Så då är väl det iblandat i massan när man gjuter den. Så vi tar och smakar på den. Det är det man gör. Man tittar på dem och smakar på dem. Tittar på dem, luktar på dem och smakar på dem. Chokladbitar alltså. Saltet kom fram direkt. Tillsammans med här lite sura röda bären. Här är lingonbäska som bara den. Tranbär och lingonbäska som bara den. Eller gujibär. De har snarlika smaker de. Salten ligger som en fond framför den här lite rödbäska. Skogsrödbärsbäska smaken. Och på mig tyder det ju då att de har blandat i saltet i hela massan. Så det inte flingar eller någonting sånt där. Smälter långsamt. Har lite grön i konsistens. Lite sandpapper. Minsta kornigheten. Jag håller kvar den där. Smakprofiler med saltet fram i fonden. Och de bäska rödbärs smakerna bakom. Jag älskar lingon. Jag tycker tranbär är gott. Gujibär är jättegott i filen och så. Så det är inga äckliga smaker för min palett. Och när chokladen är borta så är det rätt så strävt och torrt. På tungan och i gommen. Den klarar sig ganska bra. Havssalt brukar ju liksom antingen inte kännas eller så blir det för mycket. Men bra balans, men det var liksom två skikt. Havssaltet först och så det här andra. Jag skulle säga att det här är 7 av 10. När det gäller vad jag tycker. Du får tycka vad du vill. Det är bara att leta rätt på den. Smaka på den och njut eller inte. Ha det bra.